Jag har nästan akkurat Fireman eller tycker English Fivers kontroller. Inte får kontroller. Man kan bara grönt. Ja, jag ska bara minnas att tagga mig. Nej. Hur så inne. Så basically är utan reja nu ja. Det var ju inte. Och två är utan blåa. Tack de gamla. Så man kan veta en gröna. Vad jag heter jag säger ja. No. Okej, fuck shit så det är rätt lite ner till. Jag säger inte akkurat jag säger liksom det lite tid älskar vara. Ja men Andreas älskar jag så rätt. Han sockar. Har du hört det Andreas? Alltså när Atlas i Arn to Perk. Alltså lilla är alltså Andreas. Alltså när Atlas i Arn jag är väck från där Levi. Så Neger. All part of my plan. Neger Andreas är the mest evil fucker ever så ska inte förstå för vad purple. Yep. Can't Purple is the deny color that. of evil. SKG The color of true evil. Andreas. They are good batting. Alla är kända men för att det nu inte är så Spank me really hard, man. Ah. Hade jag bara rappt det spankan det skulle just att han från. aj. Ska sikta att hålla mest för George. Nej, sure. Skulle jag spanka det så här så att du först in i hålet Jesper. Björn Kosse. Okay, what? Fuck it, det riktiga spelet utan det. Jag fan vid det. Annars så skriver man down vid storyn vart jag som runt jag säger igen. Fick en lustla lasagnas. Stämmer är det. Oj. Men det är inte personer, det går för som äter. Det tror jag nog inte görst. Ja, det häckar. Jag tror för att detta det är det. Och det häckar. Åh, det häckar. Och det är förlåt. Showtime! Det chatta vi. Oh shit. Oh well. Rufus, more like Ho, Rufus. ho, ho. Det säkert Carry inte. me in Saxton Hale! Ja, helt ärligt. Uppers, Dang more it. like downers. Exakt. Pretty down there. Vet du minns du vänten? It is time. You can't do it. Time has come. Ew. So close! But yet so Get far. so cigar. Oj! Wolverine, hade Rek, hade Moin. Shot on Hade här. Moin Wolverine. Hade Elvisa, hade någon sån här, alltså jambox. Oh shit. Oh, vill du ha efter Elvis? Vill du ha efter Esperator? Give it to me baby. Give it to me. What the fuck? Okej, jag måste se den här kan. Men kom med det! Kom med det! Så vi tar spart. Här har vi ångat den kan göra Armageddon. Jo, det här va? Bara ett tisch på. Vad är det för Armageddon? Säg vad vi har haft där. Don't let the audience know. En var inte riktigt där. En så riktigt Armageddon. Jag vet helt nu, det finns jag med att åstadkomma. The audience can't know. We never play without them. Annars är det Jag har haft Andreas. Armageddon i Worms Reloaded, men det här till Det startar Armageddon. Det till. Så när vi så värst. Okay. We just stick place, yeah. Okay. Jag var kvar rötten man får få mig. Så movie trailer. No. Ah, gaffra. Minns du det Inte gått rötterna då? därför. Så kan jag. Huh? Minns du rötterna från Worms Reloaded eller vad det är? Movie trailer. Yeah, oh my god. Ja, bästa rötten här ännu. Känns som rätt med Joe Rufus. Ja. They thought it was a pineapple. They were wrong. It was a cow. Så jag vill nu ta en faktiskt citra ananas.
Glad I Well, could det er en måte help. jeg samler Glad I for. could help. You'll regret I'm that. out of jail. Ikke alle må inn i kjøpa nå. Nei. Fyra mig om han. Jo. Atle kjenner You want to make Andreas extinct. Skit i det, yo, i hatta! Åh nej! No! Jag fattar inte. Double the sound, double the fun. Vent vi. Ja. With the false shepherd. Oh, never mind. The prophecy is true. Esbjørn, Fuck. man skulle tro han ville missa att jag hoppar kolarötterna. Carrot chopper. No! Han blir för... Min plan! I think Okay. Seriöst? Du kommer upp Ja, let's go. If you won't come out, I'll smoke you out. Let us go out in the back. Smoke you out. Ja. Smoke you Då out. får jag spurning om 2 år till flina dekon. Det är bäst mouse switch. Det är Auschwitz bitch. Oh my god. Reinforcements have Du arrived. fick poison. Ow, stinkter. Okej, vad ska jag säga med? Jag ska höra om jag får det. Oh shit. Vad ska jag kalla det sticktor annars? Jag kallar det sticky. Nice. Ja. Nej, det är inte Bertolt alltså. Det är No. Bertolt. Vad heter det? Cut! Gör sån här. Jesus. Jag kan komma ut i det. Stackars skojingar. What? Good. Stackars skoj. Jag är supergammal förstår för Göte. Well. Slår man det? Nu ska jag rösta ut kallar skojingar. Nice. Jag ska... Ta ett monster så det finns så form. Och som jag ska pengar. Die you motherfuckers! Jag sounds about right, Andreas. Next time you're mine. Jag vill ha haft machine gun. Liksom. Ja, Där! det kan du. Aren't you just like we Espen? Time to do plays! I will do the plays! Ooh! Wrong way! Wrong way! Tack för loften med Rufus. Yeah. That's what Okay. I'm here for. Now let's go hide you in a safe place. No! Tentamon! I saved you, man. Hur går det med gammal man? Yes, sir. Oh wait. Oh fuck, jag trapped it. Esbjörn, there's only one punishment for your crimes. Oh no! Oh shit bro! No! No! Is it happening? Is it actually happening? Oh my god! Oh shit. Oh! Got bacon! Bacon I made up. pancake. Oh, Andreas, du skilter också med bacon pancake, man. Fuck! Oh yeah. I forgot. That's quite a long time ago. Så kom ut ifrån. Making bacon pancakes. Target bacon practice. Pancakes, making bacon pancakes. Oh my god. Pancakes. Uh, Whoa, Oh, I like also that guy. Let's go. Det är irriterande lite att höra på. Huh? Ekio har gått in där. shit. Yeah. Pero... Fucking kväll Andreas. Wow! Han fick en Wow, gaskammare, wow. kid. Han fick en gaskammare. Oh no! That's the Let I swear. Oh my god, de andra shit. Oh shit! Ja, jag vet. Kom här där. Fyra. Andreas, fix on the mistake! Bird likes to live on the edge. Oh, come on! Rakt i han. How I like shelter. Oh, jeez. Shelter.
Simon Alliance for the Queen guy. No. Queen guy. Wait, what? He's so cute. Not take it. We stay friends for now. Okie dokie. Queen guy for life. Quick, behind down on us. Garfield. Queen guy Louis. Queen guy. Queen guy Louis Salmon. Yeah, hey. What the fuck, Andreas? Oh my god. Att han spelar akkurat samma tune där. Sucker. Nej, Queen guy failar shit. Till nu är det antisemitiska. Antisemite. Du får inte ge då känner jag året. Gör det här där. Vi tar och äkta wall med taco. Oh my god, Så nej, vi kan nej, ta det så att det är inte låter. förfärligt. Gordon. Oh my god, det är för bra då. Esbern, I'm gonna do this. Yeah, Kassa. You can Proud do of it. yourself. You can do it. You can do Just it. believe. Peppar på att man ska dräpa sig själv. Oh shit! Hände? Okie dokie. Celebrate good times, come on. Hade du en moment, Esbern? Ja, sickplay. Kassa. Sickplay on the way. Hejo! Är du höjtalare framme, Andreas, eller rätt? Nej, jag brukar öra mikrofon, eller jag brukar mitt headset. Hur suckar Ja, det? Jag sätter ett firehatallare som klistrar runt mig till tjock. Åh, nu. Fucking höjtalare. Det är inte lyckligt, det var kämpestora. Ja. Det Hör på helt annan konsert. Det var det hasch, va? Alltså att jag konsert du. Det är en konsert. You can do it, man. Uh-oh. Oh my god, vad jävlar! Oh. Det var the edge! Shit, hole in one! What? Ha, you missed. Reinforcements have arrived. That's so stupid. We fucking were on poison av frätor från snickture. No, Come on, that's man. cheating. Försök sluta er att äta och inte muncha en armen. Skillen, yeah. Kassa. Cherries, save me! Oh! Jag har bara vinter för. Men det glömmer jag att jag vinterkörska. Nej, du brukar älta mig, Kassa. Det är den här vi känner. I guess you popped his cherry. Cinnamon apples are lived life. Is det på Garfield? Cinnamon apples are their life. Cinnamon apples are so good. Ah. No! Ja, Mattias, jag vet inte vad det är, men er blir ju på att det här och kan gå in och sang. Ja. Singa och Guinga sang. Cinnamon apples are so good. Nice. Ja, det är gott. Ja, det var faktiskt jävla gott. Nå, Guinga midra. Sayonara. Lilla Guinga här där. Alltså, jag har Die together, die together. Taktiskt. Ja, det är vatten i. Jag brukade faktiskt gata där, varför? Samtidigt skulle jag brukte vatten i. Jo. Ja, jag har alltid antat fisk som brukte vatten taktiskt. Han är inte kunde göra Nej, jag brukte. Han är inte Jag kunde brukte göra den nej taktiska. Köpte själv, Andreas. Ganska. Han kunde inte bruka något annat så en rax själva. Jag vill sen sitta sig lyssnar några efter så är han ganska. Men anyways, skott. Thank you, man. Varsågod Kat. Wow! Det bästa är Like fra KR. Att hålla lite deadly. Snack för dig, jag stål då. Firearm och en granat, mer. Hur kräver att hålla det var... Alltså 4 armar rankarna. 4 armar, I cannot.
Det borde man filmer. Att det låter som descriptionen under gnören eller gal. Ja, liksom... Kan det för ni hålla? Fyra armar, jag kan. Håller. Nej, guess it. Yeah. Det får jag. Oh shit, do some next? Oh yeah. Yeah. It is the ship. The power of the ship. Nå, Espen först. Han är mest armar. Älsta säger nu klarar det. Damn it! Fucking cherries! Harris to the rescue. Det var du just not that Simon, du tog chanser. Du kan Stay se healthy, kids. Stay healthy. Stay alive, kids. Eat your cherries. Det är inte snyggt. Cherryberry. Det är en tvärförbruk man är för att få kassa. Hej, jag finns ju flickorna. Så, next. Frågat att de vet inte att det visste här, my god. Nice. Fuck, gör det där? Jag är imponerad, Espen. Jag måste tajma det här. Rädd att lite vad hivet. Someone, Avenger shot! Okej, jag vet det. Jag stod lite på att bära. Till back, man. Åh Nej, jag nej! Här är en granat, man. Han är säker än granaten, Levi. Oh shit! Oj, jag klarar det. Oh my god, jag trodde det var fuck där! Someone, there's toy! There's toy! I'm out. Oh shit, oh fuck. Oh failure. Nice sådär. Oh fuck. Nice. Verkligen. Ja, det var nice. Hate is very fast bear. Fuck it up. Nej, går från bear. Oh wait! Oh, never mind. Not today. Sluta spela hype, Espen. Not today. Okej. Till Andreas. Ja? Ja? Simon? Simon? Besked! Jag vill veta Andreas! Andreas kväd! No! Kan jag stös för? Han ger liv närmare så här, Levi. Pio man. Jag som till drive going nu, så... Ja. Oh my god, Asbjörn, jag verkar... Justice! If you have a challenge. Hur ser de öppna chatt tid? Alla tiderna Skype. Ja, det är man mist. Att han säger Andreas, liksom. Suspensier. Personspasta. Hej du. Okej, Asbjörn. Okej, Asbjörn. Klarar? Grenade time. Showtime! Grenade time. I know, this is all just a trick for Levi to get his hands on me. Wow. Inte det typ för att att Hey Asbjörn dude! sockar. Hello! Wow. Special delivery! Det största tappar i världen. Jag gör det liksom en free shot för liksom grenade och hela skrek, men nej, Asbjörn liksom. Levi. Hey man! Jag vill en fucking tappar! Levi. Jag ska komma med en livsupplevelse som är going game. Never trust the Jews. What? Huh? What? Quit? Eller quit? Huh? Asbjörn? Huh? Asbjörn? Yeah? What do you have to say to yourself?
Jag vet inte, han säger att han är och är träb. Nej. Jag tog inte det. Jag tog inte det fucking tänkte. Ja, det är inte hatta och så ser jag i stad på redan nu som är tired men inte är. Så, jag vet inte. Alltså Levi, stålpadde. Ah shit, jag trodde Banzai höll där. So close. Jag trodde Banzai Myra. Okay. Okej, så man brukade jetpack To om innan. redeem myself. Inte brukade jetpack. Time to redeem myself. Vad är det? Jag är alltid det fucking hållet! Du kör minuter där. Mamma mia. Du ska vinna du där i så fall. Yeah! I'm alive! Gör det. En chans för att vinna chipskott så färdig är att täcka. Banzai för bananskall. Oh! That's gotta hurt. Ah shit! Levi, you can do this. Jag kan du inte! I believe in you. Jag får göra bättre shot än Esbjörn. Ja. Ja, det kör han. Det blir hilarious. Alltså så klarar jag få bumparna pressa att jag fick över free man så nej, vet inte så var det detta nu håll. Jag är inte långt, inte vet ens tacka någon så är det nog stängt. Ja. Oh my god, no! Alltså Kunde du ja, gröva nu det kan i? du skoppa. Gå in, kan du söka? Okej, let's see. Jag ser Simon. Jag har vi airstrike. Jag kan vinna visst vi. Okej. Hur får jag en chatt framtid? Jag vill assume, nej, jag vill att du just airstrike bara så att jag kan se fucking seriöst där till mot spelet. Oj. What was that? Ja, det var annan. Ligga där. Hör du upp på en Simon? Du då tar så Simon. Äta med aftershira. Nicka trycker Simon. Du tar så Åka Simon. så! Det är så fucking cool! Ben ska ränna. Du kan det vara super cheap. Och bruka airstrike. Alltså lever vi speciellt om det. Han måste göra samtal nu så det ska kunna komma. Jag låg vunnit Esbjörn till att... Det är just 2 skott. Är rakt att spela räkna. Är rakt. Men... Det är det. Ja, men jag får cykla något på det. Oh my god. Nu är vi färdiga. Jag ska nog. Game over. You're good at man. Men Esbjörn. Welcome to this boy's soul. Tabbe. Helt och Simon. Jag har nog sagt vi gällde allt.